Hej Cissi. Hej. Hur hamnade du där? Jag skulle hämta en liten grej under sängen. Inget konstigt med det? Nej. Det låg lite långt bort så jag var tvungen att sträcka mig. Och då... Tyckte du trippelsalt då? Eller? Ja. Vad ska man annars göra? Vad är det för låt som vi har gjort nu då? Det är City rattarna bara nulla. Just det. Ja. Kan du sätta på så man får höra lite? Kan vi improvisera lite? Ja. Det kan jag. Sommar så lej. Jo. Nu ska vi se. Då kör vi. 3, 2, 1. Popkolo. Okay. Yeah. Ow. City pattarna bara nulla. Yeah, yeah. Så city pattarna bara nulla. Så city pattarna bara nulla. Det är ingen har, jag vill bara knulla. Jag är både i city pattarna, jag vill inte knulla, jag vill bara city pattarna och knulla. Snälla, city pattarna bara knulla. Kan jag summa så leja också bara på slutet? I leja, summa så leja. Fy fan vad bra. Så ska det vara.